Jag heter Camilla Kanikoba och jag representerar Lima. Mina mått är 2202 rapporterade fall av kvinnomord. Det sa Camilla Kanikoba som var först ut av de tävlande. Skönhetstävlingen Miss Peru innehöll en rejäl överraskning. De 23 tävlande valde att istället för att berätta om sina byst, midje och höftmått protestera mot mäns våld mot kvinnor i Peru. Skönhetstävlingar i Sydamerika har många gånger fått skarp kritik. Kritik för att det är sexistiskt och att kvinnor framställs på ett patriarkalt sätt. Men i år hade arrangören Jessica Newton fått en idé i en annan riktning. Att deltagarna skulle läsa upp statistik på våldet mot kvinnor. Den som vann tävlingen, Romina Lausanne, sa: "Mina mått är 3114 kvinnliga offer för människohandel sedan 2014. Man visade även bilder av kvinnor som överlevt svår misshandel. Och de tävlande fick också berätta vilka lagar de skulle vilja ändra på för att få till en förändring kring mäns våld mot kvinnor, uppger The Guardian. Den här tävlingen fokuserar på många kvinnliga stereotyper och bedömer dem utifrån deras fysiska egenskaper. Men de når ut till en grupp kvinnor och män som vi feministiska grupper inte når ut till, säger Susanna Chavez, chef på Promsex, som är en organisation som jobbar för kvinnors rättigheter i Peru, till The Guardian.